Hej, jag är Tobias Elving och är musiklärare vid Kronoby Medborgarinstitut. Idag har jag med mig, ja vem? Thomas Ingo, jobbar på Credo i Nykarleby med svensk utbildning för invandrare. Ja, och hur arbetar du med utvärdering? Vi jobbar, kan man säga, kontinuerligt med utvärdering. Det är någonting som sker naturligt i klassrummet. I mötet med våra elever. De får feedback på sina prestationer, sina skriftliga prestationer eller muntliga prestationer. Vi utför också test. Test har vi ganska ofta faktiskt. Lite olika typer av test. Test som lämnas in till läraren, andra test som fungerar mer som diagnostiska prov kanske, där de själva får utvärdera sig själva och hur långt de har kommit för att nå målen för kursen. Hur skulle du arbeta om det inte skulle finnas tydliga undervisning eller bedömningskriterier eller mål för undervisningen? Det är klart att då ska man ha mera fria händer att liksom utveckla det i en eller annan riktning som man kanske själv önskar. Men nu har vi ju faktiskt för vår utbildning här i integrationsutbildningen så har vi ju en läroplan från utbildningsstyrelsen som strikt säger innehållet i utbildning, vad som ska finnas där, men inte så mycket om hur det ska gå till och det är ju någonting som vi jobbar med hela tiden och utvecklar nya metoder och verktyg för att förverkliga den här läroplanen på bästa sätt.